Det handlar om mästerkocken VIP. Ja, det är alltså kändisar som lagar mat. Och då kan det se ut så här. Förlåt, jag börjar mäcka lite. Ja, det är redan dags att bygga om, eller? Jag ber om ursäkt. Anders, du ska alltid... Ja, säg välkomna in till det här härliga gänget. Jag sa det som är samma. 60 minuter! Börjar nu! Vilken hantverkare, vilken matlagare. Alltså att man kan ta detta på sånt jävla allvar, det är helt sjukt. Blir den höjdare alltså? Han njuter av att göra det. Jag ska vara stolt över. Yeah. Visste man inte att du var sångare så kunde man tro att du var kok faktiskt. Bra, Kalle. Jag börjar nästan gråta när man får höra det från Leif. Ja, vågar folk köra namn. Alltså börjar du gråta? Ja, nästan. Ja, jag gjorde det. Sa han något snällt? Ja, han sa det var... Ja, det var första tävlingen tror jag, och jag kände att jag kan gå hem nu. Jag är klar. Liksom. Leif gav ett omdöme till mig där. Kan du avslöja vad du lagade för rätt? Ja, torsk. Och han sa att det var den bästa torsk han har sett i hela den här historien. Så då kom tårarna bara. Yay, Kalle Moreus. Men det här är ju en tävling som pågår och vi vet inte vem som är vinnaren. Nej. Det kan vara du. Det kan vara. Men man såg ju, det var ju rätt många sopor som var med där, eller? Nej! Var alla bra? Nej, men får vara liksom lite... Vad är bra och vad är dåligt? Nej, ja, men... maten blir bra eller maten antingen blir dåligt? Antingen är det gott eller så smakar det mindre bra helt enkelt. Jo, men såklart. Nej, men jag tycker att de gjorde ändå ett bra jobb, för vi gjorde ju inte någon audition. Så de gör ju vanliga Sveriges mästerkock, får man ändå komma dit och visa om man kanske platsar. Mm. Det fick man ju göra över telefonen och jag tycker de gjorde väldigt bra jobb. Jaha, ställer de frågor då? Så här, hur kan gör man mat, en reduktion på... Lite så, men jag tycker att de gjorde väldigt bra jobb och vi framförallt hade en väldigt fin sammanhållning. Ja, vi hade fruktansvärt väldigt roligt. Kul. Det var galet bra. Nu måste du berätta bakom kulisserna. Sanningen, den här tidspressen, är den på riktigt? Yes. Ja, den är det. Fruktansvärt. Man låg det nästan var... sömlös. Alltså. Nej, inte jag. Nej. Jag var alltid klar lite för snabbt, så det blev kallt istället. Jag hade helt andra problem än dig. Men, ja, men det finns riktigt. En scen där jag står liksom och kastar på grejerna på stekpannan liksom, för att jag hann inte. Liksom. Ja. Alltså det, och jag, det där tog jag med mig hem liksom, till hotellet, så jag låg så här i sängen som en jävla sträckbåge liksom, när man ska gå och sova. Liksom. Det var fruktansvärt. Men hur ser er bakgrund ut då i köket? Har ni jobbat i något restaurangkök någon gång? Eller? Jag har gjort det efteråt. Hela våren faktiskt har jag stått och jobbat som kock. Det här är ju inspelat i december. Så att... Jaha, förlåt, då har jag baktalat det. För jag var så här, Kalle Moreus, han är ju kock, sa jag. Men då har det inträffat efter han inspelat. Blev kock. Jag blev kock efter det där, kan man säga. Ja. Eller kock, det är ett yrke som jag har en jävla respekt för. Matlagare då. Mm. Och jobba med det på riktigt. Liksom. Och då fick jag ju... Du då, Maja? Jag har jobbat som diskare och har jobbat på en pizzeria. Det är ungefär så långt det sträcker sig. Men jag har ju ätit väldigt mycket god mat eftersom jag har turnerat över hela världen. Och har en superkraft. Du kan i princip smaka på en maträtt och sen så bara går du hem och vet hur den ska lagas till. Alltså, vi får väl se. ja, men jag har lätt för att lära mig grejer och jag tycker det är väldigt kul. Och jag tror att någonstans det här med det liksom kreativa kommer väl lite grann ur samma... Liksom, vad ska man säga, grund. Jag kan liksom teckna, jag kan måla, jag kan skriva låtar och jag kan laga mat. Det finns liksom en connection där, tycker jag. Du är så modest. Och kanske särskilt med musikalitet och matlagning har jag en känsla. De som inte, alltså det är lättare att få till smaken om man är musikalisk. Helt ovetenskapligt. Kan jag ha med någon timingkänsla att göra, kanske man kan säga. Och sen är det att jag tror att vi får ju ut och vara med om så jävla mycket saker över hela världen. Liksom, och då vaknar ett intresse. Liksom. Och sen är det ju så här, det är så fruktansvärt tråkigt att vara på turné. Liksom. Så mat blir ju liksom, och krogmiljön blir liksom som ett andra hem. Man är ju liksom, man måste trösta sig med någonting när man är ute. Sitter där på E4. Men du käkar inte så mycket längre. Nej, nu har jag slutat med mat helt. Pasta skulle jag aldrig drömma om att äta faktiskt. Så att det... Men du har inga betänkligheter att peta i oss? Nej. Några små härliga tortellinis? Absolut. Jag gör såna här... Det är Venusnavel kallas de här för. Så att det... Mm.
Eller Ivarssons. Ivarssons navel. Men Ivarsson kommer göra en löksoppa. En fransk löksoppa. Jag tycker det är liksom en rätt som har förföljt mig hela mitt liv lite. Dels när man inte har så mycket pengar, men ändå väldigt gott. Och jag tycker liksom det är en enkel råvara, gul lök, men med få hjälpmedel så får man till en väldigt klassisk och väldigt god rätt. Och vad är trixet? Kärlek. Och tid. Navel, jag vet inte. Tid. Tid, ja. Alltså löken ska ju vara länge i värmen, då kommer ju så att man mår. Du svettar den liksom länge. Länge, länge. Men är valet av vinet viktigt? Jo, det här hittade jag faktiskt i minibaren i morse på hotellet. Så vi får se vad det blir, men det blir nog gott. Valet var osten är ännu viktigare. Den är mycket viktig. Ja. En gruyère ja, måste det vara. Det var ju tur att vi testade vinet igår kväll. Vad har ni för favorit liksom, kök i vardagslivet? Mitt är svenskt. Alltså svenskt och kanske Medelhavet. Liksom. Men svenskt är ju fantastiskt. Tycker jag. Svenska köket är ett av världens bästa kök. Mm. Vi har hummer i världsklass. Det finns ju inte en hummer i hela världen som slår en svensk hummer, tycker jag. Alltså det, västkusten är ju magisk. Vi har inlandet med ren älg. Allt det. Vi bor i ett otroligt land. Det är bara att gå ut i skogen och hämta allting. Liksom. Husmanskost, isterband och rot. Fräsk med löksås. Dillköttet. Nej, men jag kan nog hålla med. Jag tycker också det är väl det man kanske saknar mest när man har varit ute och turnerat också. Faktiskt, alltså typ köttbullar. Faktiskt. Med potatismos och sådär. Men det är klart, jag gillar asiatiska köket och jag gillar... Jag har varit mycket i Mexiko. Italien. Alltså, ja, Mexiko. Italienskt är också alltid bra, ibland. Men Mexiko är fantastiskt. Ja. Och den mexikanska maten i Mexiko är ju inte som den är i USA. Nej, det går inte att jämföra. En riktig taco där nere är någonting helt annat. Och en commemorativo. Jag blir väldigt hungrig. Det är tequila. Vad känner du? Jag var tvungen att sätta mig ner så hungrig. Start på mat. Det blir kanon. Vi ska snacka om trädgård också. Det ska vi göra. Följer löksoppedoften då? Ja. Det var korrekt. Tack! Och det är Maja som har gjort löksoppa. Som du kanske också gjorde i programmet då, eller? Nej. Så kan det vara, men också många gånger tidigare i livet. Och det är det locket här som är, liksom, det är lite spännande med löksoppan. Vad finns under? Ja. Lök. Och det andra är spännande, hur äter man det här på ett snyggt sätt i tv? Det går inte. Man behöver det är bara att köra på. Mm. Och kallspasta. Det här är bra. Tack så mycket. Det är väldigt Maja, bra. Smakar du också? Mer än gärna. Åh, smakar soppan också? Nej, jag börjar så Kalle först. Ja, det tar jag här. Ska vi höra. Berätta Kalle, vad är det i? Jag har gjort en liten kräm då på en färskost, italiensk färskost med rucola, parmesan och tryffelsalami. Mm. Och så kör man det i maskin och sen... Har man det i en påse så här så duttar man på dem här och viker och har sig. Till navel. Ja, och så gör man degen är ju alltså degen får man jobba fram tills man är klar. Jag kan säga när jag växte upp så åt vi fransk löksoppa åtminstone en gång i veckan hemma. Fint. Det här är så jädra gott. Jag vet. Den var magisk. Den är magisk. Den var så gott. Det är få ingredienser, men gör man det rätt så blir det väldigt magiskt. Mm. Ja, mästerkocken VIP alltså. Mm. Ni kommer stå och tävla. Mm. Det värsta är att ni vet ju redan vem som har vunnit. Ja. Mm. Ska vi analysera deras leenden? Eller du har men jag tror att vi får bannor om vi försöker pressa ut något resultat. Det är ändå vår kanal. Just det. Mm. Så det går inte. Ja, men hur ska ni ta vidare matlagningen i det här respektive liv? Alltså, det är ju, jag är ju nästan slutat med mat. Så att jag... Ja, jag har nästan slutat äta mat. Nej, men ja, alltså, man blir lite så här mätt efter en sån här tävling. Så blev man nästan lite... Det tog många veckor innan jag började laga mat igen, faktiskt. Ja. Är det så? Mm. Ja, så var det. Blev du inte inspirerad? Nej, jag blev helt slutkörd, avtänd. Faktiskt. Sönderstressad och trasig. Det var, ja, men lite så. Det låter ju oerhört tragiskt. Du ber om ursäkt att ni var nej, inte alls. Men det var ju en fantastisk upplevelse och jätteroligt. Och framförallt så är det ju du och jag, Kalle. Vi hittar ju varann och det är en vän för livet. Mm. Ja, så fruktansvärt. Men Maja... När får man se dig på scen igen? Jag ska på turné i USA, äntligen. Så vi har en USA-turné som börjar den 14 september. Hoppas jag. Vi håller på att försöka fixa med arbetsvisum och
vi är vaccinerade och allting, men man vet inte. Det är ju från dag till dag. Ingenting. Kalle, du då? Jag ska ut på turné i höst med Thank You For The Music, är det sagt då. Den 2 oktober har vi premiär Trollhättan. Min födelsedag. Om det blir. Ring mig idag. Vi vet inte än. Vi vet kanon. Vi fortsätter mosa helt enkelt. Det här var så gott. Och tack för att ni kom hit. Tack så mycket. Tack ska ni ha. Tack för att ni tittade på oss.